Det här är historien om en vanlig teddybjörn. Vid tillverkningen så hittade man något fel på honom och kastade undan honom som skräp i en mörk och kall skrubb. Men från yttre rymden kommer det en prickig varelse som skänker honom nytt liv med kosmosstoft och tar honom med till ett förtrollat mål där moder natur ger honom makalösa krafter. Leksaksbjörnen blir Super-Ted. Ja, på söndag klockan 9 på morgonen kommer Super-Ted. Nåja, vi tittar väl på Lucky Luke då.